Välkommen till Kokalong. Idag ska jag lära er att göra en lätt enkel sallad. Där alla hemtjänsten kan gå ner i vikt. Ja, och jag bjuder hit en hemlig gäst och jag vet inte vem gästen är. Så hemligt är det. Hon kommer här. Hej och välkommen till Kokalong. Vi ska göra en enkel sallad. Ja, men det. Ja, bra. Då är du med på noterna. Ja. Då har vi lite grejer här. Då har vi varsin tomat. Garn har vi, ja. Och sen har vi en gurka. Jag har delat på den. Storleksmässigt? Ja, det kan vi prata tyst om tycker jag. Då ska jag visa er hur man hackar jätteenkelt och jag är expert på det här alltså. Inga problem här. Nej, jag ger upp på sån. Och så har du fel. Det går inte att hacka med den där. Jag ser, då slår du den. Vi ska inte spöa. Nej, du ska den vassa utåt. Sån nu. Nej, sån neråt fast ner. Ägg ut eller ner. Ägg? Nej, det är inga ägg då. Nej. Ja, då hackar vi den då. Jag är här och jätteduktig alltså. Vad fan gjorde du då? Så ska det ner i butten. Vad gör du nu då? Baconsnuvan. Det är livsfarligt med baconsnuvan. Baconsnuva? Vad är det för något? Det är baconsnuvan. Är det? Och sen ska vi spöa den lilla gurkan. Spöa gurkan? Hacka menar han. Nej, kvinnor, tänk inte här inte karn. Nej, tänk inte på formen. Vi ska spöa. Hacka. Okej. Ja, bra. Så här hackar man gurka. Riktigt bra veckor. Ja, det här är fint bra alltså. Så. Och sen ska man inte hålla på med bestick. Man ska inte vara rädd för baciller. Verkligen. Jag är livrädd för baciller, så jag vägrar att komma ner. Gör det. Och du gör din baconsnuva. Baconsnuva är livsfarligt. Det är väldigt stor kråka där. Jag har inte något nytt för baconsnuvan nu. Ja. Ja. Jag ska slänga ut galten och ta in lammköttet. Oj. Men jag är ingen lammkött. Jag är en jävla seg kossa nu. Ja, vi ska strax